Alltså, det bästa man kan göra också, ja, det är att man bara springer med kameran när vi blir jagade och sånt också. För då får man sån, nu vet som när vi gjorde, när vi sprang genom vassen eller vad fan det var. Mm. Okej, vassen var det inte, men så awesome. Ja, yeah, högt gräs, skit med hög. Med hög och skita högt. Vet du vad vi borde ha gjort? Vi borde ha haft en svensk flagga på oss. Alltså bara på armen eller något sånt liksom. Hur går det, Sanna? Jo då, absolut. Chilla gärde. Du kan inte chilla sen när vi springer. Nej, det är därför vi passar på nu. Ja, sant. Spara på kraften. Men vad skulle jag säga? Jag har lust att lägga mig ner och typ bara... Ja. Det är ju skitvarmt. Ja, jag vet. Men då... Sen är jag lite hungrig också. Typ på... Jo, men vi har ju delat upp på mat, så det är bara att äta när du vill. Ja. Bara så du har fått klara här. Ja. Ja, så man ska göra morgon också. Ja, jag tänker bara äta. Alltså, jag tänker äta typ en timme innan vi börjar eller något sånt där. Kanske två. Så jag 6 hade varit bra. Då har man gått en hel dag utan maten då. Ja. Knappar inte vara sport med lite korv och lite... Lite karv och lite ost. För så sådär, delicious moments. Nej, kolla nog. Sanna bara, fuck that shit. Jag ska... Nej, men hon menar att roa så att vi kommer att vara så jävla på språng hela tiden. Mm, det är farligt att äta det. Ja, hålla i handen. Ja. Han får ju komma typ. Jo, men alltså, ro